Hej på er allihopa! Idag ska vi göra en brun sotning inspirerad av hösten. Och eftersom jag är mitt ute i skogen så har jag glömt min primer hemma. Så jag får helt enkelt använda en concealer på ögonlocket. Och det här är eftersom färgen sitter bättre och håller hela dagen om man grundar med någonting. Sen rör vi oss snabbt vidare till ansiktet. Och eftersom jag redan grundat mitt ansikte med en CC cream, concealer och sen puder över det, så går jag direkt vidare på en liten rosa korallig nyans av rouge. Så jag lägger den på kinderna. Sen använder jag en av de ljusaste nyanserna jag har och jag pressar till penseln lite och så doppar jag den i färgen och så drar jag den precis ovanför kindbenet. Och det här ljusar upp lite så att man ser lite piggare och gladare ut. Och sen att kindbenen framhävs lite också. Sen ska vi göra lite contouring. Så jag tar mitt Maybelline Fit Me Foundation Stick här. Den är några nyanser brunare än min riktiga hudton. Lägger jag den under kinden och så tar jag samma puderborste jag redan använt. Och så smetar jag ut den lite där och försöker sudda ut den så att linjerna inte blir så hårda. Eftersom jag redan grundat med primer så kan jag gå direkt på att börja använda ögonskuggan. Här använder jag en matt ljusbrun nyans som heter Velvet Revolver. Och den lägger jag i globen och sen lite över ögonlocket. Och det behöver inte vara så himla fint i det här utan vi kommer sudda lite senare. Sen tar jag en liten mörkbrunare nyans som även den är matt. Och den lägger jag upp i globen och här trycker jag dit färgen. Så jag suddar ingenting utan jag trycker dit färgen. Och den här nyansen heter Sexpresso. Alla skuggor jag använder i dagens sminkning kommer ifrån Too Faced Natural Eye Palette. Och sen suddar jag bara skuggan när jag använder mig av lite vindrutetorkare rörelser här. Jag suddar skuggan uppåt. Använder mig av en fluffig pensel. Sen tar jag en platt pensel som är lite hårdare. Då tar jag en skugga som heter Honey Pot. Och den är lite guldig, bronsig. Väldigt skimrig. Den lägger i mitten av ögonlocket och jobbar den även ner i inre ögonvrån. Jag tar den mörkbruna skuggan på en tunn snedställd pensel och jobbar den på den undre fransraden. Så tar vi upp en annan pensel och suddar ut den lite.
Sen rör vi oss upp emot brynen. Och i mitt fall så använder jag en brynmascara. Men ni kan jobba med antingen brynskugga eller penna. Så försöker jag bara forma till mina bryn och göra dem lite mörkare i nyansen. Sen rör vi oss vidare till mascara. Och här är det bara att jobba så att fransarna blir fylliga och långa. Använd er favoritmascara såklart. I'm bringing my mascara face. Yeah. I'm bringing them all the way. Yeah. Ticket to the chorus. Sen avslutningsvis så lägger jag bara lite av den skimriga skuggan igen in i ögonvrån och tar en ljusare nyans och lägger den på brynbenet. Här kan ni självklart göra sminkningen lite mer dramatisk och använda exempelvis en eyeliner för att framhäva ögonen ännu mer. Eftersom jag vill ha lite färg på mina läppar så använder jag en liten lila vinröd nyans. Och den här heter Into the Flashlight och kommer ifrån Makeup Store och det är en läpppenna. Så jag målar först konturen och sen fyller jag i läpparna. Och självklart ska det hamna lite på tänderna. Så bara torka bort det. Tycker ni att läpparna blir torra så är det bara att ni lägger på ett matchande läppstift eller ett läppbalsam som ni gillar. Så att läpparna inte blir torra. Men jag kör utan det i det här fallet. Sen är det bara att smacka ihop dem så att det kommer färg överallt. Och så var det klart! Tack så jättemycket för att ni har tittat, så syns vi i nästa tutorial.